Jag jobbar med stjälpa hela sommaren och jag tycker det funkar bra. Jag använder den nästan dagligen. Både på mina veckobesök och mina vanliga besök. Det är lättare att komma ihåg de frågor man ska ställa på ett besök. Det kommer upp allt det som jag vill veta finns i padden och det väcker ju också fler frågor och leder vidare på samtal och så. Patienterna tycker det är bra, de flesta. För många är det ju nytt, men ingen har sagt nej till att använda den. En del vill själv ta över och trycka och fylla i. Andra låter mig göra det och sitter med och tittar. Vi har några patienter som har svårt att prata. De uppskattar iPaden väldigt. Där kan de fylla i precis vad de vill ha sagt. Och det behöver inte bli massa missförstånd och det tär inte på deras krafter när de måste svara om och om igen, utan de får ner det de vill ha sagt på en gång. Och det känns jättebra. De är glada åt den där. De blir nästan besvikna om man inte har med sig den. I början var det svårt att komma ihåg den. Nu går det på rutin. Nu är det som ett verktyg. Och den ligger lättillgängligt också så att man får syn på den. Så därför gör det också enklare att komma ihåg den. Jag kommer lättare ihåg paddan än datorn. För paddan är det som är mitt arbetsverktyg, inte datorn. Den tid jag ägnade till att dokumentera, den ägnar jag nu till att beställa förråd, ringa olika instanser och ordna sånt som uppkommit under patientbesöken. Så det sparar mycket tid. Jag trivs med att jobba med den. Den underlättar mitt jobb mycket.